Hej och välkomna till Vi illustrerar Sverige. Serien där vi ska försöka träffa så många vi kan av Sveriges fantastiska illustratörer. Och där vi kommer att få lära känna dem, deras verk och deras arbetssätt lite mera. Ja, jag heter Jesper Nordqvist. Jag är en serietecknare och illustratör, bosatt i Stockholm och verksam här. Jag gör mycket serier baserade på, eller inspirerade av, japanska manga-serier och dess uttryck och bildlösningar. Jag sysslar mycket med fantasy science fiction-serier för det mesta. Jag gillar att göra fantasifulla äventyr och sådana saker. Jag har alltid hållit på och tecknat och grejat ända sedan jag var liten. Fyllde alltid mina skolböcker med teckningar och skisser och små roliga gubbar. Så sen när jag hade slutat gymnasiet så tänkte jag att jag ville fortsätta med någonting bildrelaterat. Jag sökte till lite diverse, titta på Konstfack och Nyckelviksskolan, men till slut blev det serietecknarskolan i Hofors som jag kom in på. En liten rolig skola uppe i Hofors, i en liten bruksstad i Dalarna. Det var roliga 2 år. Vi var väldigt kreativa hela tiden och höll på dag och natt, jag och kompisarna. Vi hade passerkort så vi kunde sitta där hela tiden, och det gjorde vi för det fanns inte så mycket annat att göra i Hofors. Så det var en bra introduktion till serietecknarlivet. Och sen dess har jag fortsatt. Jag gick även en ettårig påbyggnadskurs på serieskolan i Malmö. Som var för redan etablerade konstnärer. Så man kan sitta ett år och hålla på med ett projekt som man ville. Och även kunna gå på lektioner om man ville det. Så det var ett trevligt år i Malmö också. Jag kan kika lite på några av grejerna som har inspirerat mig mest. Min stora mästare är Masamune Shiro. Det var där det började. Min första manga-intresse. Jag har alltid läst serier och Kalle Anka och Serieparaden och allt sånt där. Men en av mina stora inspirationer är Appleseed som det började med alltihopa. Jag hittade den som animerad film när jag jobbade på ett sommarjobb här i stan. Och sen gick jag ner och för att se om det fanns någon rolig serie, och då hittade jag den här boken. Det är polisäventyr i framtiden med robotar och terroristattacker och så vidare. Fantastiskt bra serie, och Masamune Shiros tecknarstil har påverkat mig väldigt mycket. Det här är en annan favorit, Dominion. Med väldigt myllrande, detaljerad stil med intressant arkitektur och verkligen bra figurer och bra historier. Det här är serier som det ska vara. Så de har varit väldigt inspirerande för mig, speciellt för min Tanks-serie som finns utgiven. En annan favorit är gamla Battle Angel Alita som är aktuell som film till slut efter 25 år, och det är trevligt. Han har också en häftig framtids cyberhistoria med robotar och vad det innebär att vara människa. Min första publicerade verk är Tanks, som är mycket inspirerat av Dominion framförallt, som handlar om, det är en dystopisk framtidshistoria som handlar om ett litet gäng med soldater som åker ut för att försöka få tag på en vattenrenare till sin hemstad som har drabbats av dåligt vatten efter kriget mot de fantastiska ogrerna som är en ras med våldsamma monster som här är runt. Så mänskligheten ligger lite i spillror, och
Det finns inte så många större städer kvar och inte så många experter längre. Så de måste ge sig ut på en resa för att hitta en vattenrenare och rädda sin hemstad. Så att de kan fortsätta. Och det är en resa som tar dem över flera länder och många konflikter både mot monster och människor. Den här började med 2006 ungefär. Den släpptes 2007, alltså lite tidigare. Då gick jag på högskolan i Skövde och läste datorspelsgrafik egentligen. Men så fick jag ett erbjudande av Opal förlag som har givit ut den att göra en seriebok åt dem. Så det tyckte jag verkade kul. Så jag började lite medan jag fortfarande pluggade där. Men till slut blev det lite för mycket med skolan så jag hoppade av den utbildningen och fortsatte med att göra serien på heltid istället. Det skulle egentligen bli en bok men det blev lite långt så vi delade upp det i två böcker istället. Det är ungefär 300 sidor totalt. En kul serie att göra och kul att den har givits ut. Så det här är väldigt mycket jag kan man säga, den här serien. Jag har även gjort en målarbok för Opal som har 30 bilder på en fantasy och science fiction varelser och diverse med lite tillhörande berättelser. Och det är figurer som jag har skissat eller ritat tidigare i många fall. Som jag har tänkt att göra historier av men som inte har blivit något hittills. Här har vi lite tanks också. Men det var roligt att göra den här boken. För jag gillar ju att illustrera och göra serier också. Så bara göra bilder är också väldigt kul. Och så har jag skrivit små roliga historier till varje bild så här så att de får något litet sammanhang också. De senaste åren har jag också jobbat mycket med egna fanzin som oftast baserar sig på en shoot'em up-spelserie från Japan som kallas Toho Project som har en massa små häxor och monster som skjuter kulor på varandra. Men det finns en väldigt stor och utvecklad värld kring de här. Många figurer så att det är kul att skriva berättelser om de här figurerna. Och få dem att samverka med varandra. Och det är det som är roligt med att göra sådana här fanprojekt. Att man verkligen kan gotta in sig i någonting man gillar och utveckla egna historier utifrån det. Den här till exempel har jag skrivit en egen bakgrundshistoria till en av figurerna som inte har så mycket bakgrund. Så det är i princip hela hennes liv och uppväxt och hur hon hittade magin. Hon blev en bibliotekarie. Sådana saker kan man göra också. Det är ganska roligt. Det drar inte in så mycket pengar men det är trevligt att hålla på med. Och jag brukar sälja dem själv på mässor och sånt. Jag har även sålt dem en hel del i Japan där jag har varit ett par gånger. På deras stora seriemässor och sånt. Så några av de här är delvis anpassade till den japanska marknaden i form av skämt och sådana saker också ibland. Så det har jag gjort ganska mycket de senaste åren. Det jag jobbar på nu är en serie som heter Anima. Som jag jobbar på tillsammans med min vän Steph Gaines som har skrivit manus och tecknat serien tidigare år. Det här är del nummer 7 som jag har tagit över nu efter flera års uppehåll. Vi kommer få se lite senare när jag jobbar på nästa del i den här serien. Men det här är den som finns släppt nu. Som är en äventyrsserie med en tonårsflicka i huvudrollen som blir indragen i ett mystiskt äventyr med vampyrer och gamla hämndhistorier och deras problem. Det är baserat på mytologin om Elisabeth Bathory, grevinnan som påstås ha badat i blod för att föryngra sig själv
jungfrurs blod. Och hon har en relevans i den här historien också, är i viss mån relaterad till huvudhandlingen. Jag vet inte riktigt själv hur vi ska sluta i nuläget, men det blir intressant. Vi fortsätter jobba på den tills vi är nöjda helt enkelt. Jag har alltid en massa projekt på gång som jag vill göra. Det brukar bara inte finnas tid och energi till allting som vanligt. Men jag har en till serie från det här 2H-projektet som jag skulle vilja göra. Som innefattar väldigt mycket research. Det ska handla om ett väsen som har levat i 1000 år och gått igenom olika mänsklighetens historia. Och dykt upp på olika ställen i historien. Så jag måste försöka hitta lämpliga ställen där hon kan vara med och ställa till med problem. Utan att det blir några anakronismer så att säga. Men det skulle vara kul att göra som ett lite längre projekt. Men jag har ju en del blandade andra idéer också. Det handlar bara om att orka för det mesta. Och det är det svåra. Men jag tycker fortfarande om att teckna och rita och hålla på. Så jag hoppas att jag ska kunna göra det länge till. Ja, jag ska jobba lite på en seriesida här som tillhör en serie som jag håller på att jobba med nu. Den heter Anima och skriven av Steph Gaines som tecknade den tidigare. Jag tog över teckningarna i och med del 7 och nu håller jag på med kapitel 8. Den förra kom ut förra året. Så det här är en sida som jag har börjat lite på och tänkte fortsätta på helt enkelt. Men visa hur jag skissar. När man börjar med en sida så brukar jag först rita upp rutramarna och se till så att det ser ut som i bildmanuset. Och sen för varje ruta så får man se till att pratbubblorna får plats och all texten får plats och att figurerna sitter där de ska. Så jag brukar börja ganska löst med att bara placera in var figurerna ska vara någonstans. Vi ska ha katt ner i hörnet här. Och figuren Nemesis kommer gående här bakifrån. Så jag börjar bara med väldigt enkelt att bygga upp hur de ska se ut helt enkelt. Så att de är på rätt ställe. Och på det här stadiet kan man ju sudda och börja om ganska lätt. Jag utgår från bildmanuset här då som Steph har tecknat i det här fallet. Vanligtvis brukar jag göra det själv då, men det brukar se ungefär likadant ut. Att jag ritar upp hur sidan ska se ut helt enkelt och hur pratbubblorna ska ligga och texten och så vidare. Så att man får ett bra flöde över sidan och kan se layouten över flera sidor här helt enkelt. Så det brukar vara praktiskt att börja med. Vissa skriver manus i ren textform från början. Jag brukar rita bildmanuset och skriva dialogen samtidigt börja med sig. Men nu när jag tecknar någon annan serie så är det ju bra att ha ett färdigt bildmanus också att utgå från. Det är väldigt bekvämt. När jag gör illustrationer framförallt så brukar jag jobba digitalt. Just serier tycker jag faktiskt bättre om att rita på papper på det här viset. Det blir en jag vet inte, mer äkta känsla på något vis. Att rita på papper och tuscha för hand. Jag gillar känslan i hur det blir. Och det är lättare att få överblick över hela sidan tycker jag också. Och rita med linjal och sånt där när man gör på papper. För skissarbetet så har jag bara en helt vanlig blyertsstiftpenna. Och vanligtvis, eller förut i alla fall, så brukar jag jobba med blåa pennor.
Just nu de är lite svåra att få tag i de här blåa stiften som jag brukar använda. Så de tog slut, då orkar jag inte. Och så nu kör jag med vanlig blyerts istället som man får sudda efteråt. Annars är det bra med de blåa pennorna att man slipper sudda ut linjerna, för man kan skanna dem i gråskala och så försvinner det blåa. Men nu måste jag sudda också. Men det går ganska bra nu också. Och sen när jag tuschar så kör jag med såna här stålstift tuschpennor. Den här kallas G-stift och är ett väldigt vanligt stift bland japanska serietecknare. Man kan få väldigt bra varierad linje, både väldigt tunn och väldigt tjock. Och sen har vi en som heter Marupen som är väldigt, väldigt tunn och ger mycket, mycket fina linjer som man kan använda till detaljarbete och skuggning och sånt. Så det är främst de två jag använder egentligen. Och sen har jag lite gamla slitna stift här som inte ger lika fina linjer. De kan man använda till rutramar och pratbubblor och sånt där som kan vara lite tjockare. Men annars är det inga konstigheter, vanligt rittusch. Det är egentligen allt. Jag har en sån här suddpenna också som är smidigare att sudda små detaljer med. Jag sysslar också med mina egna serier. Det här är ett samarbete med Steph Gaines som sagt, med hennes manus. Men jag har även en del andra serier, egna serier som jag tecknar. Den här heter Maskatropolis. Den är lite mer cartoonig stil. Anima är lite mer realistiskt än vad jag vanligtvis tecknar, men jag kan ta lite olika manér. Den här är en humorserie i skolmiljö kan man säga. Det handlar om ett par högstadietjejer och deras öden och äventyr. Och det är mer cartoon och slapstick här som det klassiska fallande pianot. Parat med knasig dialog och massa ordvitsar och dumheter. Det kan hända lite vad som helst här när de sitter och fikar och kommer en lastbil in genom vägen. Här var en lite halvfärdig sida med både skisserna och delvis tuschad. Då, när jag tuschar så brukar jag köra först G-stiftet då, som kan ge lite tjockare linjer. Och rita ut allting som definierande linjer, ytterlinjer och sådana saker med det. Och då kan man få en del variation även i de linjerna. Och sen om det ska vara små detaljer som streck på håren eller detaljer i bakgrunden, så använder jag det här Maru-stiftet och gör finare linjer med. Men det här är ju som sagt en lite annorlunda stil. Egentligen är jag ju mest bekväm med att teckna det här. Jag tycker det är roligt. Roligt att göra en massa festliga, mjuka figurer. Men det funkar ganska bra med anima-stilen också. Det här är en lite allvarligare historia, så det passar bättre med en lite mer seriös stil på den. När jag tecknar sida så tar det väl ungefär mellan 2 och 4 timmar, lite beroende på detaljgrad och hur många rutor det är. Den här var ganska många rutor, den här sidan. Sen finns det lite enklare sidor med bara ett fåtal rutor, den går ganska fort. Och skiss och tusch tar väl ungefär lika lång tid vardera. Det är ungefär samma arbete man gör igen. Ibland kan skissen ta lite längre tid eftersom man måste räkna ut saker och dra upp perspektiv och hålla på sådär. När man tuschar så är det klart och då behöver man bara fylla in linjerna. Men å andra sidan kan det ta längre tid att tuscha eftersom man gör mer detaljer och skuggning och sådana saker som man kanske inte fyller i allting på skissen. Och sen tillkommer ju digital toning som också tar 1,5-2 timmar per sida ungefär. Plus textningen då som också läggs digitalt.
Nu kommer kanske Steff att hjälpa till med tonerna och texten på den här eftersom jag måste koncentrera mig på teckningarna framförallt. Men det är väldigt skönt att ha ett samarbete på det viset så att man inte behöver göra precis allting själv. Vilket vanligtvis är fallet då. Det är ganska ansträngande att göra en serie för det är så mycket man behöver göra och så mycket man behöver kunna. Man ska ju inte bara kunna skriva ett manus utan man ska göra trovärdiga figurer, man ska kunna teckna allting, man ska kunna teckna skog och bilar och hus och folk och kläder och allting. Så det är ganska ansträngande arbete ibland, man måste kunna en massa. Visa hur jag tuschar en sida också. Jag använder sånt här japanskt tusch som är gjort för serieteckning framförallt. Och ja, mycket av de grejerna jag köper och använder är ju just japanska produkter eftersom de har en väldigt stor seriemarknad och de har mycket material som är anpassat specifikt för serier. Medan västerländskt material kanske är ja, mer illustrationstusch eller med papper och sånt där. Jag har lagt mitt papper där. Men med G-stiftet så är det ju väldigt, väldigt bekvämt att teckna den sortens linjer som behövs till serier. Då brukar jag börja med att dra upp de grova linjerna först. Då kan man variera trycket. Ganska mycket med det här G-stiftet. Man kan få ganska fina linjer. Både detaljerade grejer och lite tjockare definierande linjer. Det här är en dramatisk serie med vampyrer och stora känslor och hjärta och smärta över 400 år. Och just den här sidan är en scen från vampyren Nemesis ungdom. Han har precis blivit vampyr och våndas över sin existens. Så som man gör. Men just nu när man har en detaljerad skiss som jag ofta brukar göra så är det ganska lätt att bara fylla i allting. Vissa skissar väldigt lätt och gör inte så detaljerat. Vissa gör liksom bara streckfigurer nästan. Och sen fyller jag i allting i tuschningen men jag är inte riktigt så säker tyvärr. Så jag måste göra detaljerade linjer. Men det gör också lite lättare att veta hur slutresultatet kommer att bli. Om man ska hitta på allting i tuschningen så kräver det en extrem rutin som är svårt att skaffa sig om man inte tecknar 3 sidor om dagen i 10 år. Ibland är skissen roligast när det är roliga sidor och man får rita roliga figurer liksom. Men annars tycker jag ganska bra om tuschandet också. Det är trevligt och det är det som ger själva resultatet liksom. Det är då sidan blir till en sida. Det blir ett färdigt resultat som man kan titta på. Men oftast är det ju roligast att syssla med själva skissen. Det är det som är det kreativa arbetet kan man säga. Tuschandet och tonandet och sånt där, det är mest arbete känns det som. Det är bara rutin, fylla i sakerna. Medan skissen är mer göra arbetet.
tonerna är jättetråkiga. Tidigare har jag tecknat en hel del med såna här linerpennor eller rörpennor. Som är en fixerad storlek. De är lite enklare att använda med eftersom de ger ett de ger samma resultat hela tiden liksom, och man behöver inte hålla på doppa och fylla på som man måste göra med de här stiftpennorna. Det är lite tjatigt ibland att man måste att tuschet liksom tar slut mitt i en linje och så måste man hålla på doppa och börja om eller fortsätta på samma ställe. Det kan vara lite svårt ibland. Men jag gillar ändå känslan av det riktiga tuschet. Det blir en bättre svärta och en bättre linje om inget går fel. Men det är många som bara jobbar med såna här pennor också. Det är inget fel i det. Det är mest att det blir en fixerad tjocklek på linjen. Så det blir inte riktigt samma levande linje som det blir i tuschning med stålstift, tycker jag. Men det kan man ju vilja ha den stilen också. Jag vill ha lite så här så att det är variation på linjen hela tiden. Det blir en mer intressant bild då, tycker jag. Det finns ju många olika tjocklekar på de här som man kan använda sig av, men sen är ju problemet att de tar i slut efter ett tag och då blir det ganska mycket spillmaterial liksom som är, man bara slänger. Det är lite slöseri. Men stiften räcker länge och det är inte en stor materialåtgång. Och de är billiga också. Så det är ganska fiffigt om man kan använda dem. Det är lite svårare, men det är nog bättre på det stora hela. Så där, nu har jag väl gjort det jag ska med K-pennan. Då kan jag byta till Marupennan och börja lägga in detaljerna. Det lilla problemet är med flytande tusch som det här är att det tar en liten stund för att torka. Det är fortfarande fuktigt här, så man får vara väldigt försiktig med hur man placera händerna och i vilken riktning man tuschar, liksom, vilken ordning man tuschar saker så att man inte råkar lägga handen i det blöta och kladda ut det. Så det är en risk man får hela tiden tänka på. Men just Marupennan är väldigt bra för att göra såna här små fina linjer i ansiktet och sånt. Han är hungrig, vampyren. Men han vill inte döda. Om man kan undvika det. Sen gillar jag också ljudet av att tuscha med traditionella stålstift. Det här rispandet. Det är ett ganska trevligt ljud. Som man gör ett arbete när man sitter och hör det här ljudet. Flipp, flipp, flipp.